Hej på er. Här står Putte i blåbärskogen och tittar ut över sina domäner, alltså Jan Farfar. Domäner kan jag gott kalla det för här är aldrig någon annan och plockar blåbär. Tyvärr får jag säga, för det hade räckt i många, många fler. Det är ganska ofattbart egentligen. Jag har alltså 4 minuters cykelväg ifrån där jag bor hit. Och området ligger i Askersund, i närheten av hembygdsparken eller stadsparken som jag nu riktar kameran emot. I närheten av idrottsplatsen som vi nu ser. Och här har vi då mitt blåbärsområde. Alla vet ju att blåbär är jäkligt nyttigt. Och björnen äter nog inte en massa blåbär utan anledning, kan man tänka sig. Idag har det varit, kom solen fram precis när jag kom hit. Och vad jag har fått ihop är så här mycket. Inte illa, va? Jag har snart mina frysfack fyllda i kylskåpet. Och jag har faktiskt kvar blåbär sedan förra årets skörd. Ja, det är härligt ute i naturen. Och ja, jag säger det en gång till. För mig är det jag är mycket förvånad över att jag inte har sett en enda människa här under de 10-15 gångerna jag har varit här och plockat. Jo förresten, här var en äldre man, äldre än mig, som plockade en halvtimme för ett par veckor sedan. Ja, det är synd. Men så är det. Det är inte mycket att göra åt. Det tar väl emot att kröka rygg nu för tiden hos en del människor. Tyvärr är det väl så. Ja, det var allt från Jan Farfars naturruta för den här gången. Hej på er!